Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa märket Switch Nails. Och om ni hänger på TikTok, Instagram och så vidare så kan ni inte ha missat det här. Som ni vet så har jag alltid haft gelénaglar, jag älskar att ha långa naglar. Men jag bara fick ett infall hur skönt det är att ha korta naglar i början av året och bestämde mig för att ta en liten paus. Jag vet inte hur länge det är, kanske för alltid, kanske 3 veckor till, I don't even know. Men är det någonting som ni har bett mig att testa så är det märket Switch Nails. Och det här är alltså, för er som aldrig har sett det innan, press-on-naglar helt enkelt. Det är naglar som du klistrar på och som du kan ta bort när du vill. Och det här tänker jag är perfekt när man ska göra någonting speciellt. Vill jag ha naglar hela tiden, ja då går jag till salong och fixar mina naglar. Men jag tror att många utav er och jag tidigare, vet, som har jobbat inom vården och typ så, man kan inte alltid ha naglar och ibland så vill man bara vara lite extra tjusig. Och idag tänkte jag alltså att vi ska testa Switch Nails. Jag köpte mig själv, jag köpte 5 stycken olika sorter, ska jag visa er. Jag har redan bestämt mig för vilka jag ska testa. Det här är alltså, står det på vad det är? Det borde jag kanske ha tittat eller? Ja. Det här är marshmallow i ballerina short. Jag har valt relativt korta naglar för att jag är van vid korta naglar nu, det är gött. Sen har jag köpt en som heter Micro French, de här tycker jag är så gulliga. De här tror jag många skulle tycka om. Det är alltså jättesmå French nails. Very, very cute. Jag tror att de där kommer många tycka om. De är lite squarare. Det finns en röd förpackning, jag vet inte vad... Jag vet inte vad röd förpackning betyder, alltså om det är någon skillnad, men det här är i alla fall ett par röda fransar tänkte jag säga. Men det här är Red My Lips i Almond Short. Alltså de här är så fina. De här, om jag gillar Switch Nails så kommer jag använda de här härnäst. Jag ska inte använda dem idag, för jag ska faktiskt ta ett par relativt neutrala. Sen har jag köpt Mocha Golden Swirls. Och de ser ut så här, och det här är i... Ska man säga, formen Almond Shorts som sagt. Jättefina. Jag tror att jag kanske ska ha dem på mig. Jag ångrar mig nog nu. Det sista jag ska visa är de som jag hade tänkt att ha, men det här är alltså Champagne Cat Eye i Almond Short. Kolla, vad fina. Nej men läggig. Ja men så fina, de här ska jag ha. De här ska jag, nej, jag ska ha swirl. Jag tar swirlen, Okej, okay. Så i de här kartongerna då, jag har en liten extra kamera här bredvid mig. I den här då, du får QR-kod, exakt hur man gör. I'm not gonna use that. Jag tänker testa de här utifrån premisserna som alla som har en alfabetdiagnos med andra ord. Slita upp förpackningarna, applicera på mina fingrar. Så här ser alltså de som jag tänker använda ut. Vi ska se om jag kan få lite fokus. De är på mina ögon, så jag måste gömma mina ögon. Jättefina, i den här så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 naglar. Det är, de är återanvändningsbara. Och hur man då applicerar de här då, det är alltså själva naglarna. Hur man då applicerar de här då, ligger i den här lilla. Och det är små gel-tabbar, eller vad man ska säga. Först och främst så kommer det såna här alkohols... vad heter det, wipes, du kan också använda aceton eller så för att liksom torka bort all olja och sånt på naglarna. Jag, om ni undrar för mina ser väldigt torra ut nu, så är det för att jag precis har gjort det, aceton, för att jag hade ett sånt där skyddande, stärkande lack på som jag tog bort. Okej, det är massa såna här små tabbar då som är storleks, alltså det är själva klisterlappen och en liten fil och en liten cuticle pusher. Och i den här videon, ni kommer få se mig när jag applicerar dem. Det ska tydligen gå väldigt, väldigt fort. Min vän Linda Hallberg hade de här, när jag träffade henne sist hade hon på sig ett par svarta ifrån Switch Nails. Och både jag och Matilda var såhär, gud vad snygga naglar du har Linda. Och så tänkte jag, this doesn't make any sense för hon klättrar. Och då hade hon Switch Nails på sig och det var det som satte liksom den nail in the coffin, att jag måste testa dem nu. Så jag kommer att testa dem, jag kommer att applicera dem här tillsammans med er. Och sen så kommer jag att ha dem här på mig tills ett, de börjar falla av. Eller två, de börjar bli fula på något vis. Och jag tänker, minst en vecka hoppas jag att det här ska bli. Jag har ingen aning, ni kommer fortsätta titta på videon så ska ni få se. Och jag är taggad. Det första som man ska göra gissar jag. Okej. Det finns en enkel 1-6. Det kan jag läsa. Först tvätta händerna. Det har jag precis gjort. Jag har också torkat av dem med en aceton, men jag ska ta alkoholpadden. Bara för att vara helt säker på att jag inte har gjort så här någonting. Tryck försiktigt tillbaka dina cuticles. Och det är ju då den här lilla grejen. Och eftersom jag bitit mina cuticles lite när jag inte har några naglar så har jag inte så jättestora, men jag ska se. Välj press-on-naglarna som passar din naturliga nagel bäst.
Välj en glue tab, alltså de här små. Vad fan la jag den då? La jag tillbaka den här i. Alltså de här små då klisterlapparna. Som då, de ska då täcka så mycket som möjligt på nageln. Och sen så sätter jag det på glutabben på nageln. Värmer upp den lite så att den sätter sig på plats liksom. Ta bort lilla lim eller plastfliken. Och sen då put the press on your nail. Börja med din icke-dominanta hand. Okej, okay, varför? Place the press on. Okej, okay, lite annat skit. Jaja, apply the thumbs last. Det är för att man ska göra så här, gissar jag. Ordentligt, och då vill de ha tummarna sist. Okej, okay. Make it make sense, I'm okay with that. Så här ser mina stubbar ut nu. Jag är ju nagelbitare utan dess like. Och det enda som har hjälpt mig att inte bita på naglarna är att ha gelénaglar. Men som sagt, jag känner bara den korta, jag vet inte. Jag tycker typ att det är snyggt att inte ha några. Förutsatt att man inte är som mig då, som tuggar runt hela jävla fingrarna då, men it is what it is. Okej, okay. Jag börjar med att ta en sån här liten. Ja, jag råkade öppna den andra lite så jag tar den här. En sån här liten alkoholtab. Som sagt, jag körde lite med nagellackspåtagning eller aceton innan, oj, oj. Det är en liten sån här. Och man kan alltså återanvända de här naglarna ända tills de liksom, alltså för alltid, i stort sett. Tar du hand om dem, lägger dem på sin plats och så, så kommer man kunna använda de här massor. De är inte jättedyra, alla de här fem paren. Och det är 30 naglar i varje. Jag gissar att man kan få mer än ett set ifrån. Alltså om du slavar bort lite naglar och så. Så de kostar typ 1000 spänn. Jag köpte, jag hittade någon liten rabattkod, minns jag, typ 15%. Så jag tror att jag, ja, tror att jag betalade ungefär 1000 kronor för alla de här fem seten. Och jag köpte några olika mest för att jag visste inte vilka jag skulle gilla när jag väl applicerade. Okej, okay. Alkohol, jag kommer visa er, jag har satt fram min vloggkamera här. Jag kommer klippa in när jag sätter fast naglarna, men nu visar jag er här uppe så lätt. Det jag gör nu då är helt enkelt att trycka tillbaka hela nagelbandet. Och det finns en sån här, alltså nu vet inte jag om man ska göra så, men den här lilla kanten som är längst ner på nagelbandet, som sitter på huden, det är som en hudflik. Den kommer 100% att, aj, nu petar jag för långt ner. Den kommer 100% att få naglar att lyfta. Det är en sån där preppande steg, ni vet, som man måste göra hos för jag skulle ha tagit alkoholpadden. Jag hade bara lagt den överst. Jag ska bara ta bort allt skräp på nageln sen när jag har tryckt tillbaka dem. Men var försiktiga med era nagelband, hörni, för att man kan jättelätt få infektioner och så. Okej, okay. Jag petar bara ner de här försiktigt. Och så skrapar jag försiktigt på nageln för att få bort den här hudgrejen som sitter på själva nageln. Sen bara sveper jag lite till alkohol, det blir bra. Åh, så pretty. Jag tror ju också att om man gör det här lite mer regelbundet så behöver man inte hålla på lika avancerat. Här ser jag att jag har en liten, tar en liten nagelsax, jag ska bara ha en liten hudflik. Som jag annars kommer att riva på. Om jag inte klipper bort den. Alla i alla fall på hela sociala medier säger att de här är skitlätta att använda. Och för er som inte vet så är Switch Nails ett svenskt märke. Det är nagelteknologen och proffset Celina Rydén som har tagit fram det här. Jag har aldrig träffat henne, men alla säger att hon är universums gulligaste person typ. Så jag är lite extra taggad på att stötta kvinnoägt, roligt, svenskt, nytänkt tycker jag. Pressons har ju funnits för alltid typ, men inte den här riktigt typen av naglar med högkvalitativa naglar liksom så. Okej, jag är redan uttråkad av det här, så jag gör inte det här perfekt ska jag säga. Och det skulle jag aldrig göra heller om jag testade dem fair enough. Jag lägger ner lite mer energi och tid än vanligt. Men helt ärligt så, om jag skulle vilja ha de här på mig, då vill jag ju att det ska gå fort. Om det tar tid och det är för plockigt, då går jag hellre till en salong och gör det. Jag är bara lat på det sättet. Eller liksom bekväm. Så mycket bryr inte jag mig om naglar är fina eller inte. Jag älskar naglar, jag tycker det är jättehärligt. Bara ett snabbt ett deep liksom. Okej, okay, nu orkar jag snart inte mer. Alls. Amazing. Jag älskar att jag inte ens kan lura mig själv och vara lite mer engagerad när jag ska spela en YouTube-video. Men det är liksom inte så verkligheten ser ut tycker jag. Okej, okay, vi har petat tillbaka nagelbanden gott vi kan. Jag kör en liten sväng med den här alkoholpadden till för att få bort allt lilla dust. Sen ska vi börja matcha naglar. Okej okay då, förhoppningsvis klipper vi in här i bild lite grann så att ni ser. Det här, så här ser alltså naglarna ut som jag kommer använda. Och jag börjar helt enkelt bara med att ta bort och försöka matcha lite. Jag lägger ut på bordet här framför mig vilken storlek jag helt enkelt ska ha. Jag gissar att det är
ganska enkelt. Det var det fan inte. Nu ska jag se. Oj vad fina, kolla. Kusigt, okej. Tumme. Oj, jag slängde iväg tummen direkt. Åh nej! De är ganska kurvade naglarna, alltså det är mycket by på dem. Jag undrar om det kommer betyda att de är svåra att sätta på. Okej, den där var ju för stor. Ja, det var lätt att stoppa tillbaka dem också. Wow, so pretty. Jag sitter här och måttar ut lite så ska vi se vad det blir när jag är färdig, när vi ska sätta på dem här då. Väldigt fina alltså, de ser riktigt fina ut i kvaliteten måste jag verkligen säga. Det här krävde så mycket koncentration. I'm sorry, men jag kan inte prata samtidigt, okej. Okay. Så här ser det alltså ut efter att jag har plockat bort. Det finns en hel del naglar som jag tror att jag skulle kunna använda. Alltså det är, ja, jag har använt som sagt, jag har ju 10 fingrar så jag har använt 10 sådana här. Jag har lagt fram dem framför mig. Jag är lite nervös. Jag är lite nervös. Det står då att om man har väldigt långa naglar och inte vill att de ska sticka ut så kan man ju fila ner dem. Men jag har ju inte det då eftersom jag har tuggat ner dem. Men, jag är typ lite nervös. Vi ska då välja de här olika små geltipsen och det tror jag att jag kommer att välja. Okej, jag skulle inte göra tummarna, de skulle göra sist och jag skulle börja med min inte dominanta hand. Så den här då, jag är ju högerhänt så det är min dominanta hand. Jag börjar med att ta bort den här lilla plastflicken över. Gud, jag är nervös. Jag väljer då en geltab utifrån vilken jag har valt helt enkelt. Jag tar loss en liten geltab. Sätter på baksidan utav naglarna. Så här ser ni då att jag har satt en liten geltab på baksidan. Och sen, jag tänker att jag ska börja med att sätta på den och se hur det känns. Och nej, hur ska jag få upp den här lilla tabben? Okej. Okay. Här ser ni då att det är gelégrej på baksidan. Vi ska se. Nu testar jag här uppe tror jag så ni får se hur jag gör. Jag sätter upp in den upp mot. Oj! Okej, in mot nagelbandet så nära jag kan. Och sen pressar jag i 10-20 minuter. Nej, det gör jag inte. 10-20 sekunder. Okej, jag förstår vad folk menar med att de här sitter som en dröm. Alltså att de sitter hårt. Jag kände det direkt hur hårt det sitter. Jag vill bita, ni vet, så att det sitter hårt, men kolla. Okej, om det är så här enkelt, om de här sitter i några dagar. Ja, då jävlar. Då jävlar, hörni. Det var så enkelt. Okej, det där var så enkelt. Låt mig fortsätta. Jag tror att jag nu sätter de här tabbarna bara på baksidan utav alla naglar innan jag fortsätter. Den där var lite för liten för den jag valde. Okej, klisterlapp på baksidan av den. Klisterlapp på baksidan av den här. Alltså det är ganska pilligt. Måste jag säga. Jag tror att man kan göra det här helt vansinnigt snabbt när man har fått in det. Åh gud, det är så konstigt att ha lite längd på den här. Vi ska göra några tester på den här sen. Jag vet inte hur bra den här första blev. Men det kanske är för att det var första. Jag kanske får sätta om den, vi får se. Men gud, det känns så konstigt att ha en nagel där igen. Okej. Jag pillar bort den här plastflörpen. Det var jävligt lätt. Men gud. Okej. Okay. Ser ni någonting? Jag tror det. Jag trycker in den här. Och trycker till. 10-20 sekunder. Åh jävlar vad fina! Okej, nu känner jag mig så redo. Jag känner mig så redo att ha naglar igen. Jag bara, jag älskar att ha bare new nails. Och nu bara, I'm obsessed. Okej, wow. Vi fortsätter. Plastflörp borta. Jag
sätter den på plats. Okej, det här kommer ju vara, alltså för alla er som går på typ event eller du vet typ så här jobbgrejer, middagar, jag vet inte vad det än är. Ni vill bara känna er så jävla snygga i 2 minuter. Alltså på 2 minuter, förlåt. This is it, shit alltså. Okej. Jag tror att jag sätter på resten. Och så ska jag ge er en liten recension i slutet. Oj oj, nu slängde jag iväg naglar. Fuck, det gick bra. Och sen så ger jag er en liten recension på hur lätt det var att ta på dem. Spoiler alert, jättelätt. Om en sekund. Okej, jag kan börja med att säga, jag håller bara på att trycka fast dem lite till, för alla fick nog inte riktigt 20 sekunder. För det första vill jag säga att från början till slut, alltså från att jag öppnade paketeringen tills att de sitter på mina naglar, så skulle jag säga att det kanske skulle ha tagit, utan att prata, fokusera på filmen, whatever. Jag vet inte om jag gjorde det så bra, men ni förstår. Jag skulle säga att jag tror att det tar ungefär 10-15 minuter. Jag skulle verkligen se hur mycket snabbare man skulle göra det här om man får in lite fnuck på det. Plus att mina nagelband och sånt är ganska bad shape på grund av att jag har knaprat på dem. Jag har försökt att låta bli senaste dagarna för att jag skulle filma den här videon. Men naglarna är på, de är jättefina. Innan jag visar exakt så är de väldigt väldigt vassa längst upp. Jag har redan rivit mig 2 gånger i pannan. Så jag ska ta den här lilla filen. Det är ju liksom från produktion, de har ju suttit fast i någonting när de liksom görs som en plast... vad det nu, vad man ska kalla det. Så de har en liten flisa längst upp. Och utan att ta sönder formen så ska jag bara fila bort den på alla. Den är liksom, om ni tänker att när den görs i en maskin så här, så sitter den liksom i en, säg att det är en plastgrej typ här emellan. Och det är den där lilla kanten som är kvar på dem. Det är inga konstigheter tycker jag. Det gör jag med glädje. Alltså den här kvaliteten på de här känns faktiskt helt sjuka, måste jag säga. Alltså... jag är faktiskt väldigt chockad, jag vet inte. Jag förväntade mig inte att de skulle vara dåliga. Jag förväntade mig bara, du vet, att jag som är så van vid gelénaglar, att jag direkt skulle få ick och bara, vad är det här? Men alltså det här är ingenting som press-on-naglar vi någonsin har sett alltså. Okej. Här får ni då närbilden. Så här ser de ut, några är bättre än andra. Någon, till exempel den här. Jag tror att det är för att jag hade en mycket mer kurva, eller den här är mycket plattare än den här nageln. Och den här, eller alltså själva mitt finger, min nagel, är ganska platt. Och den här är ganska kurvad, så jag fick inte till den här perfekt. Det kan vara så att jag skulle haft en större nagel. Och det är precis samma på den andra fingret som är liksom motsvarande. Att det är en liten glipa, så de här kommer ju åka bort. Och jag försökte, utan att mörda då mina egna naglar och göra så här. Förstår du? Jag ska visa. Alltså pleta in den här lilla här. För att jag tror att jag har tagit en för liten nagel. För att den är... den är inte riktigt täckt på sidorna. Och då tänkte jag att jag skulle försöka att... det gick. Vänta, då ska jag göra det. Jag ska byta den här nageln då. Nu ska vi se hur jag enkelt gör det här då. Utan att slita sönder min egen nagel. Om jag... okej. Okay. Det gick ju ganska enkelt. Jag ska se om jag kan få bort den andra. Oj. Den tog med lite av min naturliga nagel. Okej, okay, gör inte så. Jag gör igen, men gör inte så. Ta lite olja eller nordon. Jag pallar inte, men gör ni det. Jag liksom drar den här förhoppningsvis så att den inte sabbar för mycket. Gud, de här hjältabben är starka alltså. Men utöver de här, kolla! Den här slet inte med någonting av min nagel, det var ju bra då. Jag var lite försiktigare på den här nageln. Förut, alltså, vad ska man säga? Jag vet inte riktigt hur man ska ta bort den här plast... flörpen här då, tar man bara bort gelén? Okej. Okay. Det här var ju lätt. Nästan, det gör mig lite orolig att det var så lätt att ta bort dem. Och den här plastflörpen på insidan. Vad betyder det då för min nagel? Förstår ni? Vad betyder det för... hållbarheten med de här naglarna? Oj, vad svårt det var att göra saker med naglar plötsligt. Ska jag vara helt... låst nu då, okej. Jag ska ta en större nagel på de här två då. Undrar om jag har några bra kvar. Ska jag se. Jag får titta lite mer på sidorna den här gången då. Det var inte heller riktigt bra. Kanske inte har några bra kvar till, de här till den här nageln. Ja, den här är i alla fall bättre. Jag sätter på de här två bara som var lite bättre. Den här är fortfarande inte perfekt för att min nagel är så pass platt och den här är så pass kurvad. Men jag ska se.
hur det känns. Ge mig en sekund. Okej, de där naglarna blev faktiskt kanske om möjligt ännu sämre. Jag vet inte, alltså jag tog en bättre nagel, jag tog en bättre så. Jag tror bara att de naglarna är lite för platta. Kanske blir de här lite mjukare med användning också. Jag kan inte svara på det, men någonting säger mig att de här, i och för sig använder man inte dem så mycket så det kanske går bra. Men någonting säger mig att om det är någon som kommer att åka bort, jag måste bara titta hur de ser ut, så är det dem. Men man lär sig också kanske att sätta på bättre med tiden, jag vet inte, vi får se. Så här ser de i alla fall ut när de är applicerade, de är fina. Det var väldigt enkelt. De är relativt, tycker jag, prisvärda med tanke på att man kommer kunna använda de här om och om igen. Jag vill också säga det att det är 4 eller kanske till och med 5 stycken sådana här ark med tabs i. Och jag såg också på hemsidan när jag skulle dubbelkolla något inför den här videon att jag har ingen aning om vad jag skulle säga. Absolut ingen aning om vad jag skulle säga. Jo! Att man kan köpa extra sådana här tabs. Så här ser de alltså ut. Vi är på dag 1. Och vi ska se hur länge de här håller. Det är jättekonstigt nu igen. Åh nej, nu kommer inte jag kunna vara på min telefon igen. Nu har jag precis vant mig vid. Nu har jag precis vant mig vid. Att inte ha några naglar. Men, är det som det är? Mm. De är svinfina hörni. Alltså verkligen så himla fina. Jag ser fram emot att se hur det är. Så om ni håller det hårt i stolen så ska vi se om det har hänt någonting vid nästa klipp. Jag vill bara säga att det inte ens gått 3 timmar och första har redan flygit av. Jag gjorde ingenting speciellt, jag satte upp mitt hår i en klämma och skulle bara lyfta upp ett glas så här, inte med naglarna, och den bara poppade av. Så det börjar ju kanske inte så bra det här testet alltså. Jag fattar inte, några känns, alltså de känns bra flimsig liksom. Ja, jag vet inte. Så första nageln har redan gått. Det kanske har gått 3 timmar sen jag spelade in startet. Kanske. Men, kanske inte bästa. Okej, oh my god, jag skojar inte ens nu. Jag la ner telefonen för 5 minuter sen. Plockade lite här. Det här var den som flög av nyss. Jag skulle gå och sätta på den igen då. För det är fortfarande ändå bara första dagen. Då inser jag att jag har också tappat den på den andra sidan. Jag vet inte ens vad jag gjorde som tappade den. Alltså jag gjorde ingenting med själva fingret utan jag gick bara runt här, typ lyfte en påse liksom. Inget mer, den bara, jag vet inte ens var det är någonstans. Det här börjar inte bra hörni. Alltså det här börjar faktiskt riktigt jävla dåligt. Jag är faktiskt lite chockad över hur dåligt jag tycker att det här gick. Aldrig i helvetet att de här kommer att sitta på. Undrar om jag borde testa en kortare style. Att det är därför att det finns för mycket, ni vet, yta, men de är ju gjorda, det här är ju en short style. Jag vet inte, nu är jag upprörd. God morgon till dagen efter. Mina naglar höll, jag ska inte visa min hand, höll helt ok bra. De som inte ramlade av redan igår. När jag var och lekte med mina syskonbarn hela dagen igår. Men, nu ska ni få se. Så här ser min säng ut. Efter att ha precis gått upp, kolla, det ligger naglar. Överallt, i min lilla säng. Jag har, alltså, jag har 2 kvar på ena. Och en kvar som jag håller i telefonen på den andra. Här är de alltså. De små naglarna. Ja. Ah, hur någon kan få de här naglarna att sitta i typ 2 veckor. Och ni är så många som har skrivit att ni verkligen får det. Det förstår inte jag. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte om jag måste göra ett nytt försök någon gång framöver. Men alltså jag kan ju inte. Jag har inga naglar kvar. De har allihopa ramlat av. Och jag har inte gjort ett jävla skit. Hur jävla dålig kan man vara på att sätta naglar? Det kan ju inte bara ligga på mig. Det måste ju vara en konstruktionsfel. Alltså, det är helt omöjligt med så få instruktioner. Att jag kunde ha fuckat upp det här så badly. As I did. Det här är vad jag har kvar. I have no more facts to give, alltså jag förstår inte hur jag kunde ha failat detta så mycket. Jag vill också säga det att jag har inte, du vet, jag brukar olja mina naglar och sånt varje dag för att hålla dem starka. Speciellt, nej, titta, nu flög den till, jag gjorde ingenting. Jag satte ner handen, här flög den iväg. Utan fanders. Alltså jag vet inte hur jag har kunnat göra det här så extremely bad. Men jag har inte oljat någonting, det gör jag vanligtvis varje dag. Jag tror att jag tog på mig lite handkräm kanske igår. Då var jag lite mer, ni vet, så här. Så att jag inte skulle fucka med naglarna. Det är liksom, that's it. Jag skulle verkligen använda de här
naglarna till i special occasions. Du vet, vi pratar, jag ska gå ut på middag, en gala, jag vet inte vad jag kan bli inbjuden till. Absolut, för jag är helt övertygad om att man liksom, du vet, jag lägger ner lite extra skit i min handväska liksom och kan trycka på om det är någon som faller av. Men jag skulle inte använda dem för everyday wear, för jag förstår inte, den här sitter som berget, den här lilla lilla ragelgrejen, men jag förstår inte. Jag tyckte att jag var noga, jag vet att jag skämtade i början av videon om att jag bara, jag orkar inte göra mina naglar, men jag gjorde det ordentligt. Alltså jag, du vet, jag acetonade, jag tryckte ordentligt, jag, du vet, valde bra storlekar, jag bytte på de naglarna som jag inte tyckte blev perfekta och så, ändå. This is all I got. Jag måste säga att jag får tyvärr skippa och rekommendera Switch Nails. Jag tror att det finns ett tillfälle, och jag är helt övertygad om att ni kommer se dem på mig vid andra tillfällen. Jag är sugen på att testa en gång till. Om ni vill se att jag gör det, då gör jag det i kortformat. Alltså Instagram, Reel, Shorts, kalla vad ni vill. Och testa de allra kortaste naglarna, ni vet, som inte har en kant. Här sitter också som berget för övrigt, den här mittennageln. Jag vet inte vad jag ska säga. Då gör jag det om ni vill att jag gör det. Men då måste ni skriva en kommentar, och så vill jag gärna höra era åsikter nedanför. Jag vet att det är så många människor som absolut älskar Switch Nails. Jag kan bara tyvärr inte vara en av dem. Det är väl ledsen. Tack så mycket för att du tittade idag, så syns vi igen i min nästa video.